This is a workout. Hedgehog around, got ourselves a situation, stuck in a new location with that. Det här måste gå. Det går inte. Det går ju fan inte. Ska jag ta den där? Ta den här snabbt. Filma den. Ska inte ta sig skidor. Hur går det, Simon? Min idé funkar inte. Det är så jävla nytt. Och han kommer upp. Mina fucking ben. Gick det bra eller? Jag var övertaggad på den här svängen. Jag tänkte på vad som skulle hända inne. Ja! Fuck, skidorna mot fan ner. Ja, är det Simon på utpressan eller vad är det? Dolkan. Wow! Ja! Ja, gör det! Gör det! Ja! Nej fan, kommer Simon då? Den jävla horungen. Ja! Simon, dra hoppet där då. Jag tror det är 3 mil till närmsta hus. Jag måste få med vad det är fel. Oh my god. Och ställ dig upp då. Låt mig göra det. Dra skidan. Ja!